Välkommen till VP-podden, Thomas. Tack. Hur är det med dig? Det går bra. Det går Jo, jättebra. det var ett bra tag sedan du och jag sågs i alla fall. Ja, du har fått ett längre skägg sedan dess. Ja, det kan man väl lugnt säga. Herregud. Ja, jag kommer inte ihåg när vi träffades sist, men det måste ju varit någonstans där 2019 kanske, någonting. Oj, ja det är ett tag sedan. Innan pandemin kan jag tänka mig. Ja, det var det nog. Det var någonstans där. Så att, ja. Men vi träffades rätt mycket under ett par år där i alla fall. Innan dess. Ja. Gjorde vi. Skitbra. Men du, för lyssnarna då lite, Thomas, ditt namn har blivit nämnt ett par gånger, ganska många gånger i podden, framför allt då. Var det det? Jajamän. Och framförallt när det kommer till snack om stream och sådär. Ja. Men för de som inte var med då fram till 2019 i Wapers-svängen, vem är Thomas Lindgren Holmedal heter du nu för tiden? Ja, stämmer. Jag har giftat mig. Ja. Jo, jag heter då Thomas Lindgren Holmedal och jag har jag har drivit med Waitpool i över 20 år kan jag säga. För jag var på kurs i 2000 och jag var på kurs i 2008-2009 tror jag hos Ahmed i Norge, kommer jag ihåg. Ja, precis. Men det tog lite tid för jag fick en egen hund och fick tävla själv. Då var jag på kurs med en annans hund. Så då började jag tävla med en amerikansk bulldog som heter Hera. Som var min första egna hund. Hon tävlade rätt så mycket med, kan jag säga, i början med. Ja, men precis. Det var ju Hera som jag och Flash ofta ställdes emot i alla fall. Stämmer. Många fighter. Ja. Sen så har jag också fått lite fler hundar och tävlat med lite fler hundar. Men jag gav mig väl när pandemin kom tror jag, eller lite före pandemin kom tror jag. Men jag tror det. Jag kollar lite på statistiken. Hera gjorde sin sista tävling 2018 när du hade VPTV Powerpool. Ja, stämmer. Och sen så Alfred körde till 19 då. Ja, det stämmer bra. Så vet jag inte om du körde, vad heter hon? Inte Winnie, vad heter hon? Wine, heter hon? Wine, ja. Nej, jag körde precis. inte hon på tävling i Waitpool, gjorde jag inte. Nej. Jag hade väl att prova på tror jag, men det var inga tävlingar. Nej. Men Alfred var ju den jag hade mest succé med, kan man säga. Han gjorde det jättebra. Ja, men eller hur? Alfred hade väl något rekord ett tag också, har jag för mig, va? Ja, han gjorde ett rekord, gjorde han i vart fall på vad var det för något? Det var hos Sivert sin tävling. Ja, men jag kan tänka mig att det var det. Jag kollar här nu bara lite snabbt över Alfreds 109 pound for pound i alla fall var det. Ja, stämmer. Och det var Schack. Ja, Schack. Precis. Ja, du har en massa statistik du också ju. Ja, jag har en massa statistik på sidan här. 2 juni 2018, då satt han en EVP-rekord i rails där då. Exakt. Men det var inte så länge den varade för någon andra tog över den, men ja. Nej, men precis. Det var ju då var det ju även Alma och även Pi, va? Som var igång. Och ja, precis. Pi hade dratt igång då, ja. Stämmer. Alma var ju bättre än Alfred på dirt. Men Alfred var lite bättre på rails, om jag kommer ihåg rätt. Det kan nog stämma, ja. Eller så hade jag tur med banan, kan också ha varit. Men Alfred vann väl ett par gånger över Alma, som är hans syster då. Men Alma vann ju flest gånger. Ja, men och på den tiden så gick det var inte mycket rälstävlingar överlag, utan det var ju mest dirt liksom som var, det är det ju fortfarande i och för sig, va?
Men de som lyssnar hör ju i alla fall lite grann att det finns en liten norsk Ja, accent här. Så att stämmer det. Thomas du är ju då den första som har emigrerat, eller på att säga. Men Ja, jag vet, så var det kanske inte. Men du började i Norge och sen så kom du över till Sverige. stämmer. Jag startade ju, det är ju numera Norges största weightpull-klubb är det. Jag startade ju Weightpull Østfold. Eller på den tiden hette Okej. NVPC Indre Østfold hette det på den tiden. Men jag startade VP Østfold, ja. Ihop med Line Marie där. Det gjorde jag. Fasen. Mm. Eh, så där gjorde vi det bra. Vi fick rätt så många deltagare där. Katrine var ju aktiv där och Noctran och ja, det var jättemånga som började där som var duktiga. Precis. Så sen så flyttade jag till Sverige så då överlät jag hela klubben till Line Marie där. Ja. Så nu har jag startat Och det- klubb i Sverige då, men ja. Ja, men precis. Du sysslade med lite annat när du väl kom till Sverige. Men Ja. Östfold, det känns ju som det har ju varit en succé hela tiden. Bra bana. Jag har inte varit där själv, men vad jag har hört är det en väldigt, väldigt bra område där banan ligger nu. Men var det samma ställe när du startade upp det? Nej, vi hade bana i Askim i Norge, som är en liten bit ifrån. Men så tog NVPC Østfold över, de förlorade väl sin bana där den stod och så tog de över Østfold Hardcore Arena som var den gamla banan till Björn Ivar och Willy, Pip och Willy, om du kommer ihåg dem. Okej. Ja, men lite vagt så. Ja. Mm. Ja, från Fredrikstad Ja. i Norge. Så de tog över en gammal weightpull-bana där. Den är bra, Okej. den är jättebra bana. Ja. Ja, men och framförallt så verkar det som att området, alltså det är trevligt även att vara där och tävla, inte bara att banan är bra utan även allting runt omkring verkar vara bra för jag har fått bra miljö till mig i alla fall. Jag har vad häftigt. arrangerat tävling där vår weightpull-banan i Östfold ligger, men inte i weightpull då, i en annan sport. Men det är fortfarande bra där, bra miljö där. Ja, härligt. Vad var det för? Var det hundsport också eller? Ja, jag driver numera med en annan hundsport, hundfriidrott som vi kallar det på svenska, Cane Athletics på engelska. Gör vi. Vi har stor succé med det. Vi är väl den enda aktiva klubben i Sverige som håller på med det. Ja, det är lite större i Norge va? Än vad det är i Sverige. Ja, det är mycket, det finns nästan inte i Sverige och det är en orsak till det och det är att det krävs ju veterinär där också som du gör på weightpull. Och det är lite svårare med en hundfriidrottstävling för det är ju en tikamp. Så då må man gå till olika stationer och göra olika sporter och få poäng då. Och då är det svårt för en veterinär att ha koll på alla hundar. Samtidigt så är det en tävling varar ofta från 2 till 3 dagar. Så det blir rätt så kostbart och med tanke på att hundfriidrott är så lite. Det är mycket, mycket mindre än weightpull. Här i Skandinavien i alla fall. Så är det svårt att arrangera tävlingar. Men vi är på gång. Vi har en veterinär som vill vara veterinär hos oss. Så vi har planer om att hålla en tävling. Men det kommer inte att bli något vinstprojekt direkt. Nej, Nej det förstår jag. Och det behövs ju, ja, det är det där svåra. Ju fler deltagare, desto längre tid tar det också. Och då blir kostnaderna ännu högre. Liksom. Så att, men det där 10-kamp, det är samma som man kallar, vad heter det, DSA va? Ja, DSA är ju en form för hundfriidrott-tävling. Det är det. Så, men det är ju DSA står ju för Dutch Staffords Athletics, så det är bara för staffar. Och så har du NSA som är Norway Staffords Athletics, och så FSA för Finland och så vidare. Men det är bara för staffar då. Okay. Men det är en 10-kamp med 10 olika discipliner. Ja. Nej, men vi hade ju Marco hade vi med förra hösten i podden och då pratade han mycket om det. Så att, ja, men då är vi med lite när det gäller den biten då. Men det är ju spännande kan jag tänka mig och försöka få lite fart på den då. Men det är som vanligt att Jordbruksverket ska stå i vägen lite. Ja. Men så har jag börjat med ännu en sport som inte krävs veterinär från Jordbruksverket. Den växer i enorm fart. Precis. Det har jag ju sett på sociala medier. Ratting va? Rat Games heter det. Rat Games. Du kan kalla det Ratting också, men Rat Games är det officiella namnet. Som är detsamma som Barn Hunt, om du har hört om det. Det är bara två olika organisationer.
Ja. Men Rat Games, då ska hunden leta efter råttor på en bana. De är döda råttor, alltså vi använder frysta döda råttor i Sverige. Men då är det en bana med halmbalar där vi gömmer råttan. Och så gömmer vi några rör som råttan inte är i. Och så ska hunden hitta råttan då, bland Ja. halmbalar och rör. Ja. Det Ja, är vad jätteroligt. häftigt. Ja, det är jättekul och det är ju mina typer av hundar. Jag har ju massa terrier, olika typer terrier och då, de älskar ju att jaga råttor så de tycker det är Ja. jättekul. Ja, vad häftigt. Mm. Det är ju jätteskoj ju. Men som sagt, jag har sett lite av det där på sociala medier. Jag har alltid funderat lite över hur verkliga råttor det är. Men då är det före detta Ja, riktiga råttor så att säga. Ja, ja i USA använder de levande råttor och det är det sporten går på egentligen. Men Sverige och Norge och Danmark och Finland har sina regler när det kommer till att använda levande djur i sporter. Så där får precis. vi kunna använda döda och det förstår jag. Det fattar jag. Ja. Ehm, Ja, men det känns väl... jag förstår att det hade varit väldigt mycket roligare för hundarna om det varit levande råttor, men det kanske inte är rimligt. Liksom. Nej, det blir lite som Nej. att använda levande kaniner i greyhound racing. Det blir inte så bra. Nej, precis. Nej, men eller hur? Det kan bli lite konstigt då ju. Ja, nej, Ja, så jag ska öppna min tredje avdelning i min hundsportklubb här nu i Alingsås. Vi har 2 stycken här uppe i Örebro och så ska vi öppna en i Alingsås. Så det växer. vad häftigt. Mm. Men då håller ni till i någon lada eller någonting? Stämmer. Mm, Lada. Vi lada med halmbalar. ja. Ja, Ja, så det är vad roligt. coolt. Mm. Ja, häftigt. Men du, om vi går tillbaka lite, liksom, Ja. är du uppvuxen med hund från barnsben eller är det något intresse som du har skaffat dig själv? Nej, jag är uppvuxen med hund, det är jag. Jag har växt upp med ett par hundar före jag fick min egen. Och det var ju Shetland Sheepdog, bland annat. Så jag hade det via familjen, ja. Så jag kommer ihåg, jag lärde den hunden tricks. Jag lärde hunden att sitta och detta var när jag var väldigt liten. Jag var Ja. jätteliten. Jag lärde hunden sitta och däcka och det tyckte jag var så roligt och fann intressen för hundar där då. Sen så var ju det en Shetland Sheepdog och jag vill ju ha lite mer hund. Jag vill ha en större hund, lite mer kraft. Och då ville jag gå för en amerikansk bulldog då. Men ja, det började ju med hund i familjen, ja. Ja. Ja, kul. Och sen så var du då hos Ahmed där. Och Mm. de som inte vet, Ahmed var ju, han var ju igång väldigt tidigt i Norge och födde upp staffar också, va? Ja, stämmer. Jag Mm. har staffar från honom också. Ja, precis. Jag tror att även tittar man då på de som känner igen Svennes, Bella och Bazooka har väl också lite påbrå från Ahmeds sida, tror jag. Stämmer. Eh, Men så det har känner varit till många. Ivy från Noctran. Ja, Hon kommer från Notorious och vissa hundar från Katrine kommer från Notorious. precis. Delvis från Notorious. Ja. Så han Nej, men producerar bra weitbulundar. Det gör han. Ja, det känns som att väldigt många utav de duktiga staffarna i sporten, de har blod därifrån. Liksom. Riktigt häftigt ju. Är Ahmed igång fortfarande eller har han lagt ner sin verksamhet helt? Eller? Han har lagt ner sin verksamhet för stunden, ja. Mm. Så Ja. jag fick faktiskt en hund av honom som han hade som jag kunde få för att han skulle ge sig. Så ja, han har gett sig tills vidare i alla fall. Mm. Ja, men precis. Ja, men han höll på i många år ju. Jag vet att han var en av de stora när jag började sporten 10-11 där någonstans. Mm. Ja, vad häftigt. Men du, när du höll på med weightpullen, var det mest bara weightpull du höll på med då eller hade du ögonen öppna på andra saker också? Jag har egentligen jag har hållit på med hundfriidrott nästan lika länge som weightpull. Ja, Fordi jag köpte en amerikansk bulldog från en uppfödare som drev med weightpull och hundfriidrott han också. Som var Alex och Linn då, mm, från Bingen Bulldogs. Och
de drev ju med hundfriidrott på sina, det var ju nog amerikansk bulldogklubb Norge och amerikansk bulldogklubb Sverige, de arrangerade årliga shows då, hvor de hade utställning och då var det också hundfriidrott med på utställningen. Okej. Så då var jag med på hundfriidrotten där, plus att jag tränade hemma då när jag blev lite motiverad av att vara med på de showen, så jag tränade mycket hemma. Ja, det förstår jag. Samtidigt så har jag mött flera från Sverige här som också tränar. Så jag har hållit på med hundfriidrott nästan lika länge som weightpull har jag gjort. Ja, fasen. Mm. Är det svårt att kombinera de två sporterna? Eller? Nej, egentligen så jag skulle gärna ha ett weightpull som en disciplin i hundfriidrott, för det är ju i hundfriidrotten så är det väldigt mycket hoppdiscipliner. De ska hoppa högt och vara väldigt snabba, men det är inte så mycket styrkediscipliner för att mäta styrka på hundarna, och där är det bra att ha in weightpull som en disciplin då. Så det är väldigt bra att kombinera, för du får en väldigt allround hund av att både träna weightpull och hundfriidrott. Ja, men precis. Lägger du Och på det- restgames där också, så får du lite mer sök och jaktdrift också. Ja, men eller hur? Då har du hela paketet ju. Ja, exakt. Fantastiskt ju. Den optimala hundsportsarenan liksom, den har ju alla tre grenarna egentligen då. Eller Ja. alla tre sporterna. Det hade ju Ja. varit en dröm. Det hade varit en dröm, Att hitta ett sånt ställe man kunde ha allting på en gång liksom. Men vad var det pandemin som satte liksom stopp för fortsatt weightpull tävlande, eller vad var det som gjorde liksom att? Nej, valde det var nog mycket med att jag bestämde mig för att det blev ju slut med mig och Line, och då flyttade jag till Sverige i Värmland, och då blev ekonomin sämre, och så kom så blev det mycket med flyttningen och mycket med ett nytt hus som skulle fixas och donas med, och så blev ekonomin sämre. Så kom coronan, och så blev det bara att jag inte hade tid eller råd med det, att tävla. För det kostar ju mycket pengar om man ska resa mycket och tävla. Så jag fick prioritera lite annorlunda då. Ja, men det är ju helt rimligt ju. Och det är ju en av de där tråkiga delarna, liksom, att livet Ja. det rullar ju på ändå, liksom, vad som man vill eller inte. Så är det. faktiskt. Men så träffade jag jag tror jag var på den sista weightpull-tävlingen jag var på. Det var i Göteborg. Då träffade jag min nuvarande frun som jag har nu, Emily Lindgren, som också har tävlat mycket i weightpull. Precis. Så det var väl den sista tävlingen jag var på. Ja, det kan nog, när du var på EM i Finland, är det sista som Alfred var på, så det borde varit det sista. Jag kanske var på en tävling till, ja. Stämmer. Ja, men som sagt, Göteborg var det ju, det var ju, Stämmer det. 19 var det 2 gånger i Göteborg till och med. Det var både den vanliga majdraget och sen så då hade de en höst, så att ja, där fick du smöra upp frugan då, eller blivande frugan. Det var ju perfekt ju. Ja. Ja. Stämmer Ja, men det är skoj. Emily är ju en sån som hon var ju med under ganska många år där faktiskt. Och vad var det hennes? Hon tävlade bara en hund, va? Ja, stämmer. Hon tävlade Nikita. Ja, precis. Så hette hon, ja. Ja, men det var ju, ja, och sen precis, sen så, som det mesta i den här sporten, så som pandemin satte stopp för ganska mycket delar liksom. Många som försvann, så det var väl ganska naturligt. Men en sak, jag kommer inte ihåg riktigt när du startade det, men kanske det som vi har pratat mest om när ditt namn har kommit upp, det är ju livestream då, och du startade ju VPTV. Ja. Som jag insåg för någon dag sedan här, att det där tappade vi ju helt, tyvärr. Även om du sträckte ut handen till mig så fattade jag inte det. Det skulle vi ju dratt vidare, VPTV, för det du startade var ju helt fantastiskt, Thomas. Jo, jag önskar ju att bidra med till alltså när jag driver med en sport så önskar jag att bidra med sporten. Men så då bidrar jag det jag kan. Och jag gillar ju datorsystemer. Jag gillar dator.
jag kan mycket sånt. Och då tänkte jag att jag tar med datorn på tävling och så livestreamar jag på folk. Och då kan jag visa fram resultat live på datorn och så. Så det blev uppskattat. Det gillade. Ja, Ja. det blev populärt. Ja, Det blev det. ja, men det blev det verkligen. Det var ju ett fantastiskt tillskott liksom till sporten och nu idag så tar ju alla, i princip även jag då, för givet att det ska vara en livestream på en tävling vi är inte riktigt, de gjorde ett jättebra jobb här nu på EM i år, men det har varit långt ifrån, även mina streams var ju långt ifrån kvaliteten som dina du hade. Jag vet att det var väldigt mycket jobb bakom det också för att få det. Ja. Du var ju väldigt tidig med det, känns det som. Ja, det var ju. Nej, men ja, det var mycket jobb. Det var det. Ehm, ja, jag har något på gång nu också, men det blir inte klart än. Men det har något med livestream att göra det också på Waitpool. Jaha. Vi kan prata mer om det när vi ska prata mer om mitt andra system. Ja, men precis. Waitpool Waitpool TV är ju bara en början kan man säga, för jag har ju lite mer planer har jag för att hjälpa sporten då. Ja, det är ju Eh, häftigt ju. mm, För det där så, är ju, det är lite så att det känns som att sporten, den behöver ju liksom all hjälp den kan få på något sätt. För jag tror att de flesta som, när man väl börjat kolla på den så är det ganska häftigt för de flesta. Så. jag vill säga det att i början när jag drev med Waitpool TV så var inte jag så sugen på att prata i mikrofon. Jag var inte så Nej. sugen på att kommentera och så. Men efter jag fått barn så har jag växt mycket på Ja. faktiskt. Jag kunde heller inte, förr så kunde jag väl heller inte varit med i podcasten tror jag, för då var jag lite mer generad. Jag törde inte att prata så mycket. Men hade jag haft Waitpool TV idag så hade jag varit en kommentator också. Och det hade jag tyckt var jättekul. Så då hade det blivit ännu bättre tror jag. Det tror jag också. Jag är rätt säker på att det är just det är den delen som saknas, tycker jag idag faktiskt. Jag vet inte, men jag var tvungen att gå in på YouTube-kanalen och se att det kan, om det är NVPC Arendal, vår pull, för 9 år sedan, tror jag är din första livestream. Det är ju jäkligt häftigt. Ja, det är länge sedan. Ja, det är länge sedan. Och för de som lyssnar på det här som inte har varit inne och kollat så är det ju, gå in och kolla och se hur det ser ut. För det är väldigt, väldigt, väldigt bra gjort av Thomas. Där under 2017 när vi startade SVK så vet jag att jag började streama SVKs tävlingar en del själv också. Av ekonomiska skäl då lite. Ja. Men det är synd att jag tappade bollen där. För jag vet vi hade ett snack någonstans där under 2019 om att du gav mig, eller vi skulle kunna göra något gemensamt. Och det hade varit kul att få med sport eller VPTV genom hela vägen, att det har varit samlat där. För det var otroligt häftigt. Men och det känns som att du inte bara VPTV men överlag så är du en person som sprudlar av idéer liksom. Ja, jag kallar mig själv en eldsjäl. Ja. Jag har alltid gett 100% när jag börjar med en sport och jag önskar att ge något till alla som tävlar då, eller ge något till de som är med. Jag önskar bidra sporten med något. För jag tycker ju att hundsport är roligt och där vill jag att sporten ska växa. Precis. Så, jag har många idéer har jag fortfarande. Det är fantastiskt ju. Men du, om du tittar på Waitpoolen som sport liksom och sådär och vad tror du liksom sporten skulle behöva göra för att kunna växa ännu mer? Ja, det är väl kanske att samarbeta mer. Jag vet det kan vara svårt. Men det är väl där, för när jag kom in i sporten när jag var helt ny, då var det verkar som det var ett större samarbete då och det var lite mer motivation. Men det har dabbat av lite. Men just vad man ska göra, det är svårt för mig att svara på. För det är väldigt komplicerat, hela miljön i Waitpool.
många som har olika synpunkter och många som, jag vet inte. Man får ju, ja, Ja. det är svårt. Det är en sjukt svår fråga, men Ja, jag tror att det du säger just det här med samarbete, där är det någonting som vi, alla som är inblandade i sporten faktiskt kan ta till sig. Jag vet att jag många gånger har varit inte samarbetsvillig och jag har nog ställt till det liksom. Så att det är man kan ju bara gå till sig själv och titta liksom vad man, ja, man kan alltid göra saker och ting bättre liksom, så är det ju bara. Men det är ju, det är ändå häftigt. Men du har ju ett annat projekt också där det finns ja, lite VP inblandat då liksom. ja, stämmer. Och då har ju, det här började ju ganska länge sedan också. Det här Ja, tror jag du började med, det måste varit 19 någonstans när du hade träffat Emily. ja, Va? stämmer Mm. det. För hon är väl en jävel på data i alla Stämmer. fall, om jag förstår det rätt. Ja. Stämmer. Hon driver ett stort företag och har många stora kunder. Så hon jobbar mycket med dator då, och just det som jag gör nu, databaser och analyser och stora projekt. Så jag har fått lite idéer från hon och med min Go så har jag fått till någonting där. Ja. Så jag har jobbat För med nu det är här. Ja, för du har, är hemsidan live eller hur? Ja. Den är live. Det är inte så många som är på den, men den är live. K9scorebook.com heter den. Ja, just det, ja. Mm. Då ska vi ju länka till här då, för att det är ju, Ja, det kan vi. ja, för det är ju, jag gillar ju statistik också, jag gillar ju också data då, va? Men, men det är ju, här är det, jag har ju bara EVPLs grejer då, men Ja, det är väl mest det där också. ja. Men jag kan berätta lite om K9 Scorebook då. Detta är ju ett projekt jag har hållit på med i många år. Inte just K9 Scorebook, men det som ligger bakom K9 Scorebook som är en databas. Som samlar ihop resultat och sorterar det under ägare och hundar och klubbar och land. Och detta här är gjort för flera sporter då, kan man säga. Inte bara EVPL, men EVPL har jag använt som exempel för jag har just alla resultater där och jag har massa information om EVPL så det är enklare att använda det som exempel egentligen. Så K9 Scorebook är egentligen bara ett fönster för att se vad som händer i databasen. Så här kan man då, nu kan man då logga in med sin inlogg och så kan man se på sina hundar och se på sina resultat då, vad de har fått i Weightbull och andra hundsporter. Jag ska bland annat i möte med Barnhunt i Norge om en månad och sälja in det här, eller sälja in. Jag ska visa dem det här systemet. Och de är ju mycket större än EVPL. Så det kan nog komma mycket mer på sidan då. Men det är en sida som jag jobbar med ensam, kan jag säga. Och det är inte så många som är på sidan. Men jag fortsätter att jobba med den ändå. Det är en liten, hur ska man säga, lite evighetsprojekt är det. Ja. Det kan Men jag tänka mig. Ja. idén är ju inte bara en scorebook. Databasen har ju en del hundar och allt möjligt av information. Så man kan använda den till att laga. Jag använder den till min egen uppfödning. Ja. Jag har alla mina hundar plus alla hundarna i min stamtavla inne på den. Så jag kan ha en egen sida där jag kan se på inavelskonfidens. Jag kan se på min egen information på hundarna, hälsostatuser och allt möjligt sånt som jag använder privat. Så det är mycket man kan använda en databas till. Ja. Jag har bland annat planer om att kanske göra en egen sån stamtavlesida där en uppfödare kan logga på och se alla sina hundar och ja, Precis. du vet vad jag menar. Jajamän.
Det finns ju lite olika sådana. Det finns ju, Sverige är ju ganska unikt på det sättet, har jag förstått också, med SKK-registrerade hundar. Just att där är ju allting väldigt, väldigt öppet. Liksom. Men så ser det ju inte ut överallt. Det vet jag ju. Att Mm. SKK blir ju lite samma saken som jag gör för att de har en databas med massa hundar och så kan du se på hälsoresultat, du kan se på resultat i hundsport. Och det är samma det här också. Detta här blir på något samma sak som SKK hunddatabasen är. Den här är lite mer avancerad än SKK sin. Inte att det är som väldigt många hundar, men det är mer information. Och så är det ju sporterna som inte är SKK. Precis. Ja, men det där är ju en ganska viktig del ändå, kan jag ju tycka. Alltså för att SKK är bra på väldigt mycket, men just det här med weightpull och 10-kamp och så vidare, det finns ju inte med där hos dem överhuvudtaget. Liksom. Och det ser vi ju tittar vi bara i USA på pitbulluppfödningen inom ADBA, det kanske är i Europa också för den delen. Liksom. Men där väljer man ju ut på weightpull-kapacitet till exempel också, att det är ett av kriterierna liksom, för att välja hundar till parning. Liksom. Och det här är ju underlättat då för de som är intresserade av att göra det. Ja, och den här sidan är mer fokuserad på hundsport. Precis, men databasen går ju, om jag förstår det rätt, om man bygger vidare den ännu större, liksom, så finns det ju den möjligheten då. Ja. Det måste ju vara en gigantisk databas du har, för jag vet ju att min som jag har som är betydligt mindre avancerad än den här, den har ju blivit rätt stor redan. Liksom. Ja. Ja, den är rätt så stor och den kostar rätt så mycket pengar i månaden att hålla uppe, gör den. Men det är hobby. Ja. Alla hobby kostar. Så är det. Men för exempel, jag kan ge ett exempel här, om man går in på en tävling så kan man, nu ser inte du det här, men om vänta lite så ska jag ska hitta den, jag ska dela här då, för då kan jag ju... Där ja. Så bra, du är inte på samma sida som mig. Ja, kolla. Så om du trycker på NM 2025 då, för exempel. Precis. Så kommer du in på en sida som visar lite information. Där ser du att det är en weightpull sport, att det är EVPL, att det är i Norge och att det var regn den dagen. Den drar ju upp historisk data. Den drar också upp tävlingar som inte har varit än. Tävlingar som ska gå. Så kan man se på vädret och sånt på de tävlingarna. Okej. Så ser man vem som är... att när nästa säsong läggs in så kommer man kunna se vad som förväntas. Stämmer. Stämmer. Ja, häftigt. Och då kan man se organizer och kontakt, vem som har arrangerat tävlingen. Nummer och adress och e-post och så. Detta här är ju ting som NVPC då, som vi ser på nu, kan välja vad som ska stå där. Så sätt. Och så har du arenan. Där ser man att det är en outdoor-arena på dirt. Och jag har också lagt in vagnsvikten på de arenor som jag har den informationen om. Då. Så det finns inga begränsning på hur mycket information jag kan ge på den sidan här. Bara folk vill ge mig information så kan jag ha allt möjligt här. Och där ser man ju också resultatet på högersidan. Och ser inte det ni som lyssnar, men ni får ju gå in på Kenya Scorebook och kolla. Exakt. Men jag ser ni resultatet på sidan där, men då kan du trycka på detaljerade resultat så ser du ännu mer detaljerat vad som... Ja, precis. Så kommer det upp så ser du, ja exakt, så ser vi alla relevanta data där egentligen. Ja, och det är ingenting av den datan här som jag punchar in själv. Databasen räknar ut allt själv. Det enda jag må ha, det är namnet på hunden, vikt på hunden, hur mycket den drar och tiden. Allt annat räknar den själv. Så poäng räknar den själv, den räknar skillnad på nationala championship och EM för exempel. Titlar räknar på, om det är rails så sätter den R där. Pound for pound räknar den ut. Och land, det står ett flagga på varje hund och det räknar ut för varför land ägaren kommer ifrån. För alla hundarna är linkad till sin ägare. Så det är väldigt mycket, en databas ser ut som bara siffror. Alltså
Hund nu, den säger inte namn Luna, liksom. Den säger hund nummer 32 har ägare 1050. Precis. Så jag ser bara sån information, men så dyker det upp fint på hemsidan. Precis. Ja, för det här är ju riktigt, riktigt fint, måste jag säga. Finns ju, ja, här ser vi ju att det finns Barnhunt och Canine Athletics Rat Games. till exempel. Det här var ju, här har vi... Har du gått in på rangering? Då kan du se på precis. rangeringen av hundarna. Och då kan man filtrera efter årstal, vem som var bäst i olika år, klasser, vem som var bäst på dirt, rails och carpet, och kan du sortera efter pound for pound, maxpull eller total points. Precis. Nu är inte alla resultat inne än. Jag vill bara säga, om du ser något som är fel, så är inte alla resultat inne än, för att jag inte har fått alla resultat än. Precis. Det är vissa klubbar som är lite mer långsamma med att skicka resultaten. Ja, men eller hur? Ja, det är det som är, och det har väl varit lite problem med, vad heter det, EVPLs egen databas nu också, om jag förstår det rätt, i år då. De har inte riktigt fått upp siffrorna där liksom. Men här ser det ser ju ändå, det ser korrekt ut. NVPC och jag har rätt så bra kontakt, så jag har fått alla resultaten från NVPC har jag gjort. Och de är med på att göra sidan också, för de kommer med idéer som de vill ha. För exempel, nu ser inte du här för du har inte loggat in, du är inte moderator eller admin. Men om jag går in på NVPC:s egen sida på hemsidan, så kan jag se vem som är nominerad till NM, vem som är nominerad till EM, hur många poäng de norska hundarna har fått och så vidare. Så de har lite mer information. Och det är sånt jag gör för alla klubbar om de vill. Om SVK vill ha en egen sida och se sån information, så får de det. Ja, det är ju klockrent ju. Så, ja. Det är ju fantastiskt. Det är ju... min hjärna sticker ju iväg direkt här. Självklart. Det finns ju... Man får ju alltid idéer när det är något sånt här bra liksom. Ja, och som sagt så är inte du loggat in, men det ligger mycket mer sidor och information när man loggar in. För exempel så får man sin egen sida med sina hundar. Man kan lägga en bild på sina hundar. Och då kan du se statistik, hur många... Jag skulle dela skärmen med dig, men jag vet inte om det går. Jag vet inte heller om det går. Prova, så kan jag berätta lite. Det blir Ja, men precis. Testa och se. Jag kan ta den för exempel. Ser du det här? Ja, nu syns det. Syns det vad jag gör, eller är det din? Vi ska se här. Ja, vänta, ja. Hvis jag gör sån här nu. Så är jag. Ser du vad jag gör? Nu ser jag vad du gör. Ja. Detta här är ju, jag vill kanske ha den sån. Precis, där har vi ju, kolla, har vi ännu mer information, ja. Detta här är ju min admin-sida, och den är lite stökig, men för den är det bara jag som ser. Men jag kan gå in live här för exempel. Och här ser du något känt. Jag ser en känd logga bland annat. Ja, precis. För jag har en dröm om att den som vill ha livestreaming på sin tävling, den sidan inte jag kan inte åka runt så mycket som jag kunde för. Så kan de sätta upp ett kamera och skicka mig YouTube-link. Och så lägger jag upp YouTube-linken på min sida. Och så kan de använda en egen typ Excel som är linkad till min hemsida. Och när de skriver in resultaten på den, så kommer det automatiskt upp på livestreamen. Den är ju fin ju. För att det är ju kanske det svåraste med livestreamerna. Det är ju att hålla ordning på resultaten liksom. För sporten är ju fantastisk på många sätt, men den är svår att hänga med på om man inte ser resultaten. Faktiskt. Det har varit coolt ju. Det är ett projekt jag jobbar med, men det är inte prioriterat, så jag jobbar med mycket annat här. Här kan du se en profil. Här är profilen min då, som jag har, och här för den som lyssnar så står det mitt namn, mitt telefonnummer och e-mail, men det är bara jag som kan se. På när jag loggar in så är det bara jag som kan se det. Jag kan välja att andra ska se det. Vi har sett att det är searchable, så folk kan söka på namnet mitt om jag vill. Det är automatiskt slått av, så om du inte vill bli sökt efter så behöver du inte göra någonting. Det är på grund av GDPR. Som du säkert såg på resultatet så är det inga ägarnamn här. Nej, men eller hur? Det är på grund av GDPR.
Jag vill inte att ägaren ska syns om de inte vill det. Så kan man, om man trycker på en hund och ägaren har valt att visa sitt namn, så kan det stå på hunden. Men det är automatiskt slått av. Så kan jag se på mina hundar för exempel. Och här har jag bilder på mina hundar. Mm. Så här ser jag alla mina hundar som jag har tävlingsresultater i. För att det finns inga möjligheter för att lägga in en egen hund på sidan än. Jag är lite var på vem som får lov att lägga in information på databasen, för jag är rädd för att någon ska stöka till den, kan man säga. Helt rätt. Så för att du ska kunna vara på den sidan, så måste du ha resultatet i någon hundsport. Alltså som är på sidan då. Precis. Så får vi se om jag inte gör något annat sen. Hvis man ska använda sidan till för exempel avel eller kolla hälsoresultat och sånt, så kan må man ju lägga in egna hundar, men det blir den tiden sorg. Ja. Här ser man lite information. Första eventet jag var i augusti 2012. Mest active dog står Hera med 47 entries. Ser man hur många medaljer man har fått. Jag har fått 30 första platser, 36 andra platser, 14 tredje platser. Ja. Häftigt. Och så här ser man en blå strecken. Nu ser inte ni som lyssnar på det här, men det är en statistik här. Ja, precis. Ett linjediagram har vi med en blå linje och en röd linje. Ja, och den röda säger ju hur många podiumer jag har varit på. Och den blåda säger hur många tävlingar jag har varit på ett år. Så jag kunde se att tävlingarna upp till 2016, där var jag på podium med 84% av gångerna jag tävlade. Och jag tävlade 32 gånger. Så sen så går det neråt och så, ja. Ja, häftigt. Det är profilen. Sen så kan jag visa lite NVPC då, sin sida. Den kan jag visa nu, för den är inte så mycket detaljer på. Här kan du se vem som är nominerade för NM i 2025. Ser du många som är required. Det är 2 tävlingar. Över lightweight är det över 40 pound för pound, och heavyweight är det över 30 pound för pound. Och då har Alaya klarat 8 sådana kvalificeringar, så hon är kvalificerad, kan man säga, för exempel. Samma är det på EM, kan man se det. Och kan man också sortera efter år. Coolt. Hvis man trycker bort den så ser man poäng. Sen så är det något mer jag behöver visa egentligen. En arena. Det har jag inte gjort sida för den kanske. Nej, men det finns ju olika typer av databastabeller, kan man säga. Då blir det tekniskt här. Men hundar är ju en tabell, för exempel. Alla hundar har ett nummer som ligger i en tabell. Så ägare en tabell. Sen så har alla arenor en tabell. Så alla arenor är sparat här. Edit arena. Kan gå in på Östfold Hardcore Arena. Så får jag information om den arenan. Och alla länder har en tabell. Alla klubbar, NVPC för exempel, har en egen en. Edit klubb. Jag kan gå in på VP Göteborg för exempel. Där står det inte väldigt mycket, men det står lite information om klubben. Så när man ska när man loggar in och är en moderator för NVPC och ska lägga in en ny tävling, så ska man välja vem arena som tävlingen är på. Och så kommer allt upp automatiskt. För då är allt sparat på den arenan. Så det ska vara rätt så lätt att göra tävlingar för en klubb då. Och så har jag också önskat om att man kan anmäla sig till tävlingar på denna sidan. Det var min första tanke när vi började titta på det nu. Det är också en väldigt bra ting, men då kommer jag i tävlande med Facebook och alla andra systemer, så funkar jättebra. Så jag vet inte om det är behov för det. Och jag tror inte sidan kan linka till Facebook, eller Facebook är väldigt låst. Så han kan inte, om du anmäler dig till tävling på Facebook, så kommer det automatiskt upp här för exempel. Det tror jag inte funkar.
Facebook är Men rätt så den låst system. det stora grejen ofta på Facebook, det är att där dras det oftast vidare till, i Sverige i alla fall, så är det ju ett Google Docs Mm. dokument då som du får fylla i, och då skulle man lika väl kunna länka hit. Ja, Och så det kan finns man. ju alla hundarna redan, så har man redan tävlat så finns i princip all data redan, så man väljer sin hund och sen så kan man bara visa vilken, eller skicka, ja, på något vis. Ja, Det känns då som att det slipper är du skriva in information. Du kan bara trycka att jag vill vara på den tävlingen, jag väljer den och den hunden och så OK. Och så och så kommer går det ju kanske betalningsinformationen. och mer samman, för när jag tittar på EVPs databas så är det ju också alla dessa olika raser som skrivs i olika format, och Mm. framförallt är det olika förkortningar på samma raser liksom. Ja, Det är en väldig kalabalik när det gäller den biten då. Och det är inte så konstigt, för det har varit i så många år då. Va? Men jag kan säga då det att går det ju. jag kan säga att det jag jobbat mest med av allt på databasen, det är att sortera hundar, ras och ägare. För alla ägare, eller inte alla ägare, men många ägare har många olika namn i EVPL sin databas. Det, kan, det är väldigt mycket olika och många har olika rasbenämningar och så det är enormt att sortera 10 851 resultater. Ja, men precis. 900 hundar. Det är väldigt mycket att sortera och justera och ändra på. Ja, men Eh, det är helt galet där. Det ska folk bara veta då, att vi har ju, jag kollar bara i min då, databas, så har vi 84 olika raser inlagda just nu då. Och jag tror inte att det varit 84 olika raser som har tävlat i sporten. Faktiskt. Men så där finns det garanterat en hel del förkortningar som innebär samma hundras, ja, men man har valt att ge förkortningar på olika sätt liksom. ja, Så det är spännande. jag kan säga hur många ras jag har in på min sida faktiskt. Ska vi se, breed info. För jag har raser också en egen tabell här nämligen. Jag har 372 raser, men då är inte alla de i EVPL då. Nej, Men det är de raserna jag har att välja på. precis. Eh, och där har jag fått ändra på en del, för exempel dvärgpinscher Ja, är ju en speciell, det heter ju inte dvärgpinscher annat ställe än i Norge tror jag, eller jag vet inte om det heter det Sverige i också. Sverige. Ja, Dvärgpinscher här också, men det, som sagt, det är bara de två länderna i hela världen, tror jag. ja, andra använder miniatyrpinscher och då blir det MP istället. Precis, Så sådana har jag fått ändra en del på sådana rasbenämningar. precis. Vad annat? Jo, och det är också en sak. När man gör en ny användare på sidan, en ny user, och man ska hitta sin egen hund. Det har varit ett stort projekt för att det är inte, i och med att namnen har skrivit så olika och raser och hundar har skrivit så olika, så är det så svårt att hitta rätt resultat till rätt ägare då. Så, men när man gör en ny användare så går man igenom en ganska så avancerad sökmotor som jag har gjort. Som ska hitta rätt hund och rätt ägare. Om man inte gör det så får man skicka mig en mail. Men alla som har provat till nu har gjort det, så jag tror det ska gå bra. Ja, precis. Jag ska se till att registrera mig och skapa ett konto där, så ska jag in och se om jag kan, hur lätt det är. Ja, Så att men jag kan tippa på att det är ganska, har man ändå hyfsat koll. Det finns möjligtvis om man har en hund som heter Atlas liksom, till exempel, för den finns med 3, 4, 5 gånger eller något sånt där liksom. Eller Bella är ju ett sånt jättevanligt ja. namn också, men annars det är förvånansvärt hur många olika namn det finns på hundar faktiskt. Och stavningar också för den delen. Så att Ser jag du har fortfarande väl, min sida nu? nej, jag ser inte den nu. Nej, okay. Jag tror jag ska kolla precis hur många hundar jag har i EVPL. Det är 845 unika hundar då, som jag har för tillfället i min mycket, mycket enklare databas då. Eller Google spreadsheet har jag bara. Mycket enklare. Men ja,
Ja, jag kan säga det att när man ska lägga till resultat på den sidan här så är det inte så är meningen att inte att jag ska göra det. Det är meningen att andra ska göra det. Och då kan man lägga till en sån en fil som heter CSV, det är en Excel-fil typ av sak. Och då ska man själv matcha hundar och ägare. Om inte databasen gör det själv, om du har skrivit rätt ägarnamn och hundnamn och rasnamn eh, i det Excel-arket som man skickar in, så går allt smärtfritt, då går allt jättebra. Men om man inte gör det, och det står ett namnfel, eller kanske det är en annan handler, kanske det är en make till en som har, till exempel din fru, om hon har tävlat med någon av dina hundar, så ser ju inte databasen det. Då må man själv matcha, för då söker den upp vem hund som har det namnet och som har den rasen som man har sökt upp, och då frågar den, är det den ägaren du menar? Och då kan du trycka ja. Och så dubbelkollar den och så går den igenom både hundar och ägare. Och så kan man, jag har gjort det så för att jag vill inte att databasen ska ha fel. Jag vill inte att det ska bli något, för då, om databasen har fel så blir hela meningen med sidan borta. Alltså, det är lite det. Det är två saker som gör sidan så inte den kan användas mer, och det är om allt är fel och om jag inte får in resultat. Precis. Det är de två viktigaste tingen som sidan beror på. Precis. Har du någon Excel-mall som arrangörerna kan använda sig av så att det blir rätt, eller? Jag ska göra det i vinter, men jag har förstått det sån. Jag har gett ut förslag till folk, pratat med klubbar om att de kan använda så och så, men de är väldigt sugna på att använda sina egna. Ja. Så jag vet att NVPC jobbar nu med att ändra lite på sin mall, så den kan få, för man behöver inte göra så mycket. Man behöver bara ett extra ark i sitt Excel som gör resultaten på ett sätt som funkar bäst på sidan. Men det som är problemet jag har nu är att folk samarbetar inte så mycket. NVPC gör det, men inte så många andra. Nej, men här finns det ett problem. Det kommer jag ihåg sedan flera år tillbaka, att resultaten kommer in i olika format, och jag vet ibland på EVPLs hemsida så det är ju Google Spreadsheet som ligger till grund till det, och har du skickat in en vanlig svensk Excel-fil till exempel, så är det ju fel på kommatecken istället för punkter och sådana här saker, och datumkonfigurationer hit och dit. Man hade ju hoppats på att i och med att EVPL har varit med så pass länge, att man hade en gemensam fil i alla fall för de 4 länderna. Det borde det varit i alla fall, kan jag ju tycka, men det är ju långt därifrån tyvärr. Ja. Den sidan du ser på nu är en sida som jag har gett till EVPL som de kan ha på sin hemsida. Detta här det kallas en iframe, kallas det. Detta här är ett fönster som ser på databasen från sin sida, som de kan ha på sin hemsida, och den är exakt lik som gamla EVPL sin sida, även grönfärgen som de hade den på den tiden. Ja. Och då, jag gillar det. Ja. Ja. Och då kan du se på competition och ranking som du kunde på förra sidan, men du kan också söka på hund som är något nytt. Då. Och den kan EVPL sätta på sin sida om de vill. Och då får de alla resultaten som jag har noterat in själv på sin sida. Det kan de få. Ja, det hade väl varit bra, kan jag ju tycka. EVPLs hemsida har ju varit, kanske resultaten har varit en stor anledning till att folk har besökt den, och reglerna liksom. Och kan då få hjälp här med resultaten, för det är ändå det största jobbet. Och då är det underlättat. Det som har varit med EVPL är ju att de har ju lite krav angående GDPR och backup. Och det har jag jobbat med nu i det sista. Bland annat så kan man ta backup av en tävling om man vill. Men man kan också, om man loggar in som en admin från EVPL, så kan man ta backup av hela systemet. Fan. Och då får de det sorterat som jag har gjort det. Med att fixa namn och ras och allt. Så
Så det ligger redo egentligen. Det gör det. Coolt. Hade ju varit fantastiskt bra, Ja. tycker jag. Hoppas det här är ju, det roliga här, Thomas, är ju att det här är ju någonting som jag har sysslat med i många år också. Exakt som man sa, fast mycket, inte alls lika avancerat då. Faktiskt. Det finns en hel del dataproblem i EVPLs databas från början som de flesta inte riktigt är medvetna om. Att det är många timmars arbete. Som sagt, det är ju, jag vet inte vad är det? Vad sa du? 10-11 000 rader tror jag har någonstans i min. Ja, 10 800 rader, resultatrader har jag i min. Ja, 11 228. Jag saknar rätt så många från SVK i år. Jag har inte fått in någon från SVK i år. Nej. Jag har frågat efter dem, men jag har inte fått in dem. Och så är det väl, ja. Det som är att dina rader är väl, kan det vara duplikater? Nej, men däremot så är det ju, nej, den är helt, det är inga, jag har tagit bort alla radmatningar och sånt där, för det var tomma rader i EVPLs då. Men däremot så är ju alla de här totalresultaten är ju med, till exempel när vi hade 2 dagars, så att då blir det ju massa extra rader på grund av det då. Ja, det har inte jag med. Det har jag sorterat ut. Ja, precis. Så att där har vi en stor skillnad. Men så folk förstår att det är inte bara att gå in och justera lite enkelt sådär, utan det tar sin tid liksom, att få ordning på det. Men samtidigt, oavsett så är det otroligt häftigt liksom. Och detta system är ju byggt så att det ska vara enkelt. Alltså om det kommer in en ny sport, om för exempel, jag vet inte vem sport det ska vara, men en ny sport kommer in, så ligger ju allt redo, för jag har använt EVPL som exempel. Och när jag bygger grejer för EVPL så bygger jag det för alla sporter. Jag bygger liksom inte bara en sak. Hvis jag lägger in en ny funktion då på sidan, så är inte det för bara EVPL, det är för alla sporter. Så för varje ting jag gör så växer ju sidan rätt så mycket. Sån i att man är avancerad. Så jag hoppas ju att flera kanske vill använda sidan. Kanske vill lägga in sin sporter. Detta här kostar inget. Nej, precis. Så. Nej, men, och det hade väl, tycker jag, låter som en väldigt bra idé. Att använda den här sidan. För att den är ju riktigt bra, är den. Inget snack om saken. Det är häftigt. Jag kommer fortsätta med min ändå, för jag har ett visst kontrollbehov. Men... Ja. Jag förstår det kontrollbehovet. Ja. Jag har det också. Så Men så är det. Skillnaden, jag sitter och knackar för hand väldigt mycket så fort det kommer ut resultat på Instagram eller Facebook och sådär. Och det är ju massa idiotarbete liksom, i princip. Ja. Det som är dumt med att det blir lagt ut på Facebook är att där står det inte tid bland annat, vet jag. Precis. Det är massa ting som inte står, som jag får in i mitt system, som jag kan göra statistik på. Ja. Kan jag göra. Men jag har ju, tid är ju en sån sak som jag har ju egentligen hela 2025. Jag tror jag har en tävling där jag har tider med. Men inte med alla andra. Det läggs aldrig ut, så att säga. Och jag har flera hundar som är nya för året där jag inte vet vad ägaren heter, för EVPLs databas har inte uppdaterats med det då. Och det kanske är någonting som inte ska finnas med längre. Jag vet inte riktigt om GDPR. Jag kan för lite om GDPR, men när det gäller namnen där då. Men vad häftigt. Jag förstår hur mycket arbete det är, för jag tror första gången du la ut någonting om det här kan vara slutet 2019, början 2020 kanske. Och nu är det live liksom. Det tar tid. Jag sitter med detta på kvällen. Jag har 2 barn och jag har nu 10 hundar. Precis. Och har 2 barn och vi har hästar och vi har en hel gård. Och jag har nu 3 hundklubbar som jag styr över. Så jag har väldigt liten tid att jobba med det här, men jag gör det när barnen sover, så har jag någon timme att jobba på. Exakt. Oftast. Ja, vad häftigt. Men du, för då har vi ju, då kommer vi in lite på nästa fråga. För du föder ju upp hundar nu för tiden också. Stämmer, det gör jag också.
Ja, och är det framförallt då tiokampen som är det primära liksom, Nej, fokuset för uppfödningen? Nej. nej, det är inte det. Det är bra du frågar, jag ställer den här frågan. Jag är sån att en bra sportshund är inte nödvändigtvis en bra avelshund och en bra avelshund är inte nödvändigtvis en bra sportshund. Jag har ju den mitt speciella syn på hundar. Jag gillar ju mina lite atletiska och lite old school kan man säga, så de var för väldigt, väldigt många år sedan. Så det avlar jag för. Jag använder hundfriidrotten, inte så mycket weight på längre, men hundfriidrotten och rat gamesen mer som för det första så är det ju roligt, men för det andra så använder jag det som en mentaltest då, på hundarna och en fysisk test på hundarna. Jag evaluerar hundarna hela tiden och det må en uppfödare göra. Oavsett vad man gör, om man leker med hundarna eller om man går tävlar med hundarna eller sånt, så är alltid en baktanke på om hunden är att avla på. Och det är inte hur resultaten är, men vägen den går för att få resultaten eller hur hunden löser en situation. Och om det händer något, hur löser hunden det? Sådana ting är det jag tänker på när jag driver hundsport. Då. Och där är speciellt, jag jobbar ju med Staffordshire Bull Terrier och jag har lite Bull Terrier också. Sporterna, det är ju en staffar gillar att använda kroppen. De har mycket driv, de har mycket vilja och de har ett stort hjärta, som de brukar säga. De brukar ge mycket för att göra sitt mål. Då. Och då är hundfriidrott och rat games och whitepull bra sporter för att köra sina hundar på egentligen. För att testa sina hundar och tävla med sina hundar. Så tänker jag när det kommer till sport och avel då, egentligen. Så jag avlar inte för en hundsport. Jag använder hellre hundsporten för min avel, kan man säga. Precis. Mm. Ja, men det är väl sunt. Och hur många kullar har du haft nu då? Oj, det kan jag snabbt kolla upp. Jag börjar bli så många att jag inte har räkning på det. Det är inte jättemånga. Nej, men precis. Jag har en egen, varje kull har varsin Google Diskmapp och varje hund har varsin Google Diskmapp. Så när jag säljer en hund så får den nya ägaren tillgång till sin hunds Google Diskmapp. Och där ligger allt av papper, allt av stamtavlor, hälsokontroller, allt ligger in på varje mapp. Då. Så är det. Då kan jag se hur många kull jag har. Jag har haft 1, 2, 3, 4, 5, 6 kull har jag haft. Inte fler än det faktiskt. Nej. Men ändå, jag menar när flyttade ni till Örebro? Var det under pandemin eller? Nej, det är väl 5 år sedan. 4-5 år sedan. 5 år sedan. 2020 ungefär. Precis. Så det var, för det var där du hade första kullen, va? Nej, det hade jag i Värmland, när jag bodde i Värmland. Så det är 8 år sedan. Och det var som tusen? Ja. Det hade jag inte koll på. Ja, så jag har haft 6 kull på 8 år kan man säga. Så, Men det var rätt lagom. Då hinner du ändå utvärdera också ju. Faktiskt. Det är svårt annars liksom. Det är lätt hänt att det går fort. Ja. Men ja just det, för det sa du har både Staffe och Bullterrier. Ja. Precis. Ja just det, du hade den där vita Joker hette. Stämmer. Ja. Och så hämtade jag en hund till. Harley Quinn. Ja just det. Och då parade jag de två och så fick jag valpar där. Så jag har 2 tikar från Joker har jag här hemma nu. Men det är den Bullterrier-kullen du har haft och sen så de andra har varit Staffe. Det är egentligen min fru som har drivit mest med Bullterrierna, men jag använder ju hon har ju mest intressen av Bullterrierna, men jag använder ju min kunskap om avel då så vi samarbetar ju, gör vi ju. Ja, men det förstår jag ju. Ja, och hästintresset är hennes också antar jag. Ja. Det är det. Det brukar hänga ihop så. Ja, men vad kul. Det är sjukt spännande. Och kenneln heter? Rebel Offsprings heter den. Precis. Rebeloffsprings.com om man vill kolla. Kan man se på mina hundar. Precis, och där känns det väl som jag vet att det finns någon som håller på med lite weighpull i alla fall. Så vi hoppas vi kan få se nästa år. Rose heter hon, va?
Ja, stämmer. Mm, Hon tävlar. Hon precis. tävlar i både Rats Games och Weightbull, så hon ser jag ofta. Mm, Hon är väldigt aktiv. precis. Så Det kan är man hålla en, ögonen öppna för dem som så. Det är alltid skoj. det är en, det är en foderhund som jag tycker är väldigt, väldigt bra. Så hon kommer nog bringa Rebel Osprings vidare, tror jag. Så hon Ja. är bra hund. Ja, men jag ser den på sociala medier i alla fall och där ser det bra ut. Så det ska bli skoj att se. Jag tror inte de har tävlat i år, men jag tror hon är för ung fortfarande, va? Ja, hon är lite ung. Hon är inte jätteung, men hon är Nej. 1 år, va? Cirka, Ja, tror där jag. någonstans, va? Så att hon behöver vara 18 månader ju. Så att nästa Ja. år kanske vi får se henne på en officiell tävling i alla fall. Det har varit skoj. Det är alltid kul så när det är någon som har varit aktiv i sporten, när det blir lite som för upp lite också, att det kommer tillbaka lite så. Ja. Faktiskt. Den är hälften från Notorious. Okej. Ja, Mm. den har ju bra VP-gener då, känns det Ja. som. Och du har din bas hos Ahmed. Vi har ju vi har planer om att bygga weightbullbana här på min gård. Det har vi. Största problemet vi har haft här är att det inte är plats för så många bilar. Vi har plats till kanske 10-12 bilar, men det räcker inte för en stor tävling. Så vi bygger också en ny parkeringsplats nu för att få plats med fler bilar. Vad trevligt! Ja. Det låter ju bra, Thomas. Vi har planer om en dirt och en railsbana. Jag har redan en railsbana liggande. Ja. Och jag har railshjul och vagn. Jag har totalt 3 vagnar. Nu är väl 2 av dem inte helt färdigmonterade, men en som jag har färdigmonterad. Så vi har 3 vagnar strax och 2 banor då, kanske snart. Vi får se. Coolt. Men du börjar ju närma sig den här perfekta arenan ju. Ja, jag hoppas det. Jag har tänkt på saken. Jag har tänkt att montera upp kameror som kan stå där hela tiden. Så jag kan... Ja, men eller hur? Ja, men det är ett asbra ju. Ja. Fan vad kul. Nej, men även om det är långt till Örebro så är det för mig då så är det ändå värt att köra de där 4 timmarna om allting finns där. Det skulle jag säga. Ja, det är väl inte, det är ju inte så många andra som har weightbullbana här i närheten som tävlar med, eller som har aktivt Nej, jag vet inte om Örebro-gruppen, de hade väl där nere vid kapplöpningsbanan ju. En bana, men jag vet inte om den finns längre. Det vet inte jag, jag har inte varit där på ett par år, men de tränar ju inte weightbull, de tränar ju dragweight och sen går ju promenader i skogen. Så weightbullbanan, sist jag såg den så stod den bara där, så jag vet inte vad som hände med den. Nej, det är lite synd. Jag har frågat om att få köpa banan och ta över och även frågat om jag kan låna banan till att ha uppvisning i weightbull, för vi hade ju Staffe-dagarna på hundkapsbanan där. Och där skulle vi visa upp weightbull, men de var inte så intresserade så. Aha, det var jag ju vet synd. inte. Nej, det var men ju det lite gick bra att konstigt. visa upp weightbull ändå. Så. Ja, alltså där är det ju faktiskt ganska smidigt. Har man bara en vagn så kan man ju faktiskt visa väldigt mycket. Det är ju riktigt fint ju. Ja, men fasen vad skoj. Men du, jag har också sett att för då är det parkeringsplatsen ni håller på att bygga, eller vad var det ni har lagt ut? Ska det byggas? För det var någon stor grusplan där. Ja, det är ridbana till min fru. Ridbana, ja. Jag kan använda den i hundsport jag också, men den är prioriterad för ridbana, ja. Det kan jag tänka mig. Ja, precis. Men det känns... Den är lite för mjuk. Det känns väl vettigt. Ja. Den är lite för mjuk för att dra en vagn på, tyvärr. Ja, men precis. Det är lite annorlunda. Man tänker först att det är schysst om det står hästar, att då är det stabilt. Men de ska ju ha det väldigt mjukt inne på banan. Rose har provat att dra vagn på ridbanan. Det går när vagnen är tom, men... Ja, det blir snabbt för tungt liksom. Ja, gör det. Ja, vad häftigt. Jaha, men du Thomas, är det någonting du känner att du vill tillägga eller vad kan vi förvänta oss att se dig på en weightbullbana någon gång i framtiden eller vad tror du? Ja, så fort jag får upp en bana här så kommer jag att träna mycket mer själv. För problemet har varit att jag har inte tid att åka bort så mycket. Och i och med att det inte finns några banor här så får jag inte tränat så mycket heller. Vi tränar ju med vagn här hemma, men det gör vi. Men
ja, det behövs en bana för att träna ordentligt. Så fort vi får upp en bana här, och jag är väldigt, alltså jag gör det mesta här ensam. Så jag sätter väldigt pris på hjälp. Om folk i Örebro eller folk i närheten vill hjälpa till, så är det jättebra. Jag sätter också pris på hjälp på Canine Scorebook om folk vill komma och kolla och lägga in vad de tycker. För jag får egentligen väldigt lite feedback, så allt jag gör för min egen, vad jag tror är bäst, men det är inte säkert att det är bäst. Precis. Så allt av feedback och hjälp är tacksamt det alltså. Det är det. Ja, men då faktiskt ska vi be alla att gå in på Canine Scoreboard och skapa ett konto och logga in och kolla runt lite och hojta till Thomas. Eller till mig, så kan jag föra det vidare till Thomas om ni tycker att han ser läskig ut. Han är ändå norrman i grunden. Liksom. Ja, exakt. En väldigt, väldigt, väldigt snäll man är det. Så att, inga konstigheter där. Men det uppmanar vi alla. Och jag ska göra det själv faktiskt här. När vi är klara så ska jag skapa ett konto där in och kolla och se lite. Jäkligt spännande. Jag tror att vi behöver, som du sa, om vi kan samarbeta så kan vi få till en bättre samordning också när det gäller alla resultat och så vidare. Och snabbare få ut dem. För nu vet jag, nu är de duktiga på att lägga ut på Instagram och Facebook och sådär. Det går ganska snabbt ut där, men vi kan behöva ha ut det på någon officiell plats lite snabbare emellanåt också, kan jag tycka. Ja, det tycker jag. Skitbra! Men du, Thomas, sjukt kul att snacka med dig igen. Jag hoppas att vi får ses igen. Det var många år sedan sist. Ja, om du är i närheten så får du bara komma inom och kolla lite. Det ska jag göra. Det ska jag verkligen hojta till om jag är där uppe och flänger i närheten. Ibland vet man inte varför. Jag var i Örebro för ett par år sedan faktiskt, bara sådär utav någon anledning. Jag kommer inte ihåg riktigt, det var något i jobbet. Men jag kanske dras dit snart igen. Man kan ju hoppas det i alla fall. Får jag hojta till så kommer jag komma förbi och se hur ni har det. Ja, härligt. Du, stort tack för idag då. Jo, tack för att jag fick bli med. Härligt, tack. Bra. Ha det bra, hej. Ha det.